Varför gjorde du så där? Jag blev så jättekonstig då. Åh, du, inte mer än nu. Tänk om någon kommer här och dörren är olåst nu. Åh, du, varför gör du så? Du håller inte på så där. Var snäll och sluta med snälla dumma gulliga du. Tror du att de saknar oss? Det gör detsamma, tycker jag.